Det är jag och värmefilten idag. Det är vinter. Det snöade ute i morse. Vänta, ni ska få komma lite närmare tror jag. Ser ni vad långt hår jag har fått? Det är så långt och det är fönat också. Det är, vad heter det? En blowout. Eller heter det en blowout? Very gorgeous girl! Alltså jag vet att någonting som trendar nu är ju att man tänker på X. Jag har också fått en ny finne. Alltså det är verkligen en finne. Fattar ni vad jag menar då? Alltså, som ni ser på mitt ansikte, jag är inte en finnig person liksom. Men gud, och jag hatar mig själv nu. Jag är så här inte en finnig person, men helt ärligt, jag är ju inte det. Så att när jag väl får en finne, så alltså, jag känner att det här var en röd prick från början och den gjorde så ont. Och jag bara, vad är det här för en röd prick? Och sen bara växer den och växer den. Och nu är det som en full blown pimple som till och med är lite gul. Party! Så nu är det liksom där med mig bara att få liksom gro. Och jag är bara liksom, vad ska ske med den här finnen? Alltså vad händer om jag inte rör den? Så det är som ett experiment för mig jag har just nu. Så om ni ser en äcklig gul finne där, precis för mungipan, ska jag säga nu, ignorera det. Så jag får jobbig influencer. Stackars Ruben, kommer hem ikväll, ska pussa mig och ser helt gult här. Det är ett ick om något. Vi ska idag prata om X. Jag har nämligen lagt ut på Instagram och frågat er, vad är era X? På killar. För att tjejer, låt mig säga det, det finns inte så mycket X på oss, för att vi är tjejer. Punkt. Alltså det är, vi är fräscha, vi är... Och sen så är vi uppfostrade till att bli det, bla bla bla. Och så här. Tjejer kan väl också vara X? Man bara, sen ska jag göra allt feministiskt. Men jag tycker inte att tjejer är lika äckliga. Alltså visst, absolut, det finns. Jag skulle kunna rabbla upp 100 X på mig. Men nu får det bli killar, för killar är ick, bara punkt. Men är det här hatiskt innehåll? Nej, jag älskar män. Jag vill inte att videon ska bli raderad, ni fattar eller? Så jag har lagt upp på Instagram och ni har svarat. Ni har helt enkelt skickat in massa X. Och det ska bli så jävla kul att läsa. Så vi kör igång. När man har en Android, eller en Android. Vad säger man? Android eller Android? Jag känner mer så här. Då får du ta och bli lesbisk. För att det finns väl ingen kille som inte har Android. Eller Android. Sluta nu. Bestäm dig. Android. Stämplar in. Alla killar har väl det, och det känner jag, alltså jag fattar att alla killar inte har det, men det känns verkligen som att alla har det. Och så här, om det är någon som har en iPhone, då är det också lite så här, varför har du en iPhone? Varför är du inte som alla andra killar som har en Android? Eller Android, fuck! Så jag kan nästan känna lite, alltså jag fattar ju att Android bara, bleh, vad är det ens som händer? Men jag fattar också killar, för att de är väl så himla så här, det är bättre det är alltid bättre med Android, det är prestanda och så här, och gör er grej, men jag känner bara, jag älskar iPhone. Så då kan jag bli så här, om det är en kille som då inte har Android, blir så här, varför har du en iPhone? När man typ hör att de har snor i näsan. Ja, fy fan. Inte heller. Alltså så här, visst, om man ser att någon har snor i näsan. För det är ju så himla liksom straight on, eller vad man säger. Men om man hör att någon har snor i näsan. Nu vet man bara, vad är det som... Det visslar här i mitt öra. Det visslar och det snosas till lite. Det är någonting som låter lite... Man skulle behöva... Och sen skulle det bli rent. Jag vet vad, min syster, hon har ju fått barn. Så hon har ju en liten bebis. Och man hör ju när bebisen då, lilla älskade Lo, jag älskar henne så mycket. Man hör ju när hon har snor i näsan. Så då brukar Lin bara, ja men jag hör att hon har snor i näsan. Tänk dig på en kille. Då känner jag bara, snyt dig. Eller gå på toa, peta ut. Alltså det är min värsta mardröm också, att ha snor. Alltså att man, att någon annan skulle höra det på mig. Det hör man väl själv då? När de har plånboksmobilskal. Ja, den kan jag fatta hörni. Jag vet inte vad det är, men det känns som att en så himla typisk mansgrej är att ha en hel plånbok i läder typ. Alltså jag menar, det är en pappagrej. Typ. Pappor har alltid haft det. Det är en sån här, jag vet, en sån flipp i läder. Och sen så är det en ficka man kan ha en bild på. Och sen så är det korthållare. Och så kanske man också kan ha lite sedlar i. Och då blir det så här, om han ska ha ett mobilskal som man lägger in korten i, då blir det så här, är du 15 eller? Har du fått den här julklapp av din mamma typ? Ja, här trycker vi ner, här trycker vi ner. Det är inte härligt. Alla får vara som de vill. Ful inredning. Jag vet inte om jag håller med. Alltså, för jag känner så här att, alltså jag är så jävla generaliserande i den här videon nu. Jag vet att det finns jättemånga killar som har jättefin inredning, men det känns som den här, ni vet, killtypen som bara amerikansk flagga, kudde, grå soffa. Ni vet hela den här som det finns som trendar att man liksom, alla killar har. Det känns som att om alla har det, då är det också så här. Eller nej, jag vet inte vad jag ska säga där. Jag tycker faktiskt också att det är väldigt osexigt. Vad är ful inredning då? Det är väl också relativt. Men för det är inte egentligen fult att ha en inredning som är bara så här. En Ikea-soffa, ett vitt bord, alltså
stilren, för att den är, utan det är inte fult, det är bara tråkigt. Sen kan man ju ha ful inredning som är liksom grotesk. Det beror på vad ni tycker är lite, men jag tycker inte att det är ick att ha en inredning som är väldigt basic, som känns som att många killar har. Men om inredning är specifikt ful, ja då kan jag också bli lite, har du lagt pengar på det här? Det var inte så att Ruben älskade den här lampan när han flyttade in till mig först, kan jag säga. Men jag älskar den! Så är det med det. Linnen på killar, ja. Och särskilt linnen, det här måste jag också säga, ett jävligt stort ick, det är väl ändå linnen som går ner så här långt. Vad är det som har flugit i er? Jag fattar inte. Adrian Hammond, kommer ni ihåg det? Och sen så här. Nej, alltså jag känner så här killar, ni får inte ens gymma i linne. Även fast det kanske är jobbigt med t-shirt, det är fult. Jag vet inte varför jag ens känner så. Det är fult! Fast det kan också vara snyggt. När de springer till bussen med ryggsäck. Alltså den här vet jag, den här var massa som skrev. Killar som springer till bussen och så har de en ryggsäck. Jag håller inte med. Jag förstår inte vad som är ick med det. Jag tycker att det är gulligt med ryggsäck. Alltså jag kan förstå det så här. Jag kan förstå det som är ickigt för att man tänker att det är en liten pojke som gör det så här. Och man vill kanske inte se, alltså det beror på vilken ålder man är i såklart. Men om man är 25 så kanske man inte vill se sin kille som en liten pojke utan mer som en man. Och då blir det ju... Jag ska ta bussen! Skolan. Spring. Alltså, men jag känner så här jättebra med ryggsäck. Nästan lite sexigt med ryggsäck. Alltså vad ska han annars ha? Det undrar jag, det frågar jag dig nu. Vad ska han annars ha? Tänk på den. Bara liksom en sån här, eller? Det är ännu mer ick. Eller? Förlåt? Alltså vad ska han ha för väska? Förstår du inte? När de dricker för mycket. Det här är ju ett seriöst ämne vi ska ta upp. Men ja, alltså... Ja, jag har varit med om många vänner som har pojkvänner som är lite äldre. Som inte kan kontrollera sig själva. Det känns som att det är det är. Brist på kontroll. Så här, du är en man. Du har levt på den här jorden i 30 år. Och du kommer hem och spyr. Eller så här, du spyr på toan på klubben. Då känner jag bara, alltså fy fan vad osexigt. Har du inte lärt dig hur man dricker? Du har druckit så många gånger. Men okej, då är det väl, alltså den här personen har problem med alkohol. Och det är ju... ett annat ämne och det är ju väldigt seriöst och så. Men ja, det är väl ett ick att någon har problem och kan inte behärska sig liksom. Men å andra sidan, det är ju en sjukdom, alkoholism. Det säger min pappa till mig. När de jobbar som vikarie, är det ett ick? Det beror på, men jag tänker mer såhär, kan inte det vara lite trevligt och sexigt sådär? Att, alltså också återigen vilken ålder man är i. Men om man är 25-årsåldern och så jobbar han som vikarie för 15-åringar. På idrotten typ eller någonting. Eller matte. Då kan jag tänka mig såhär, alla 15-åringar tycker att han är snygg. För så var det väl när man var i den åldern. Att man bara, åh vikarien! Snygga vikarien! När de dansar seriöst, alltså verkligen tror att det är bra. Man måste tänka här nu om jag... För att man ska kunna leva sig in i ett ick så måste man... Alltså man måste ha varit med om det själv, känns det som. Alltså jag har ju bara varit med om att faktiskt killar kan... Alltså de som tror att de dansar bra, de faktiskt kan dansa bra. Jag tror aldrig att jag har varit med om att någon kille bara så här: yeah, wow! Och bara, det suger. Eller jo, i och för sig, nu fick jag ett exempel. Har du sett Bachelorette? Bachelorette, som jag säger. Där är det en kille som kommer in, han är jättegullig så, men han... ska jag dansa för henne? Och så gör han ett steg om och om igen. Han bara såhär, jag dansar. Och sen bara... Det var ett steg då. Och sen går han tillbaka lite så här. Och så gör han det igen. Man bara, du kan inte dansa, du har lärt dig ett steg. Då kände jag, ah, jag kan inte se på det här. Jag mår dåligt. Fula skor, ja. Det här är faktiskt ett väldigt stort ick som jag tror att många killar inte vet om. Det är ett stort ick. Jag vet inte varför. Det känns som att skor har så stor prestige. Jag vet inte varför. För att huvudsaken är väl att man är alltså, hel och ren, tänker jag. Men om man har fula skor som har haft länge, de är slitna eller de är bara, alltså det är ful modell. Ja, det är jävligt osexigt. Jag gillar ju verkligen när killar har snygga skor. Och när jag säger killar, jag är ju tillsammans med en kille. Ruben heter han. Men när han har sina finskor på sig, då känner jag... Du är så fin nu min älskling. Men också, det här vill jag också säga. X funkar typ inte riktigt på folk som har förhållanden. För att, alltså när jag tänker på Ruben. Om jag tänker att det låter som att han har snor i näsan. Då blir inte jag såhär, jag kan inte vara med han. Utan då känner jag ju bara, älskling du har snor i näsan, ta bort det. Man älskar ju på en djupare nivå. När han snyter sig genom att hålla för ena näsborren. Nej men, sluta nu. Vadå är det här någonting som folk tänker på? Alltså det här pallar jag inte, för det här gör ju jag. Men det är också för att jag har näspiercings. Jag kan inte trycka in de här för då får jag näsblod. Så jag måste, alltså när jag har papper, då måste jag
Ja, ni fattar. Men annars förstår jag inte varför man skulle göra det. När de sticker på fingrarna är för att de har ätit typ chips eller liknande. Ja, vet ni, det här är faktiskt ett stort ick. Alltså jag tänker så här, han sitter i soffan, kollar på något jävla program som han tycker är kul, som bara han tycker är kul, ingen annan gillar. Han kollar på det, äter chips så här ur påsen, och så är det massa, vi säger att det är cheese doodles då, helt orangea fingrar, och sen bara, fy fan vad äckligt. Men man gör ju det själv. Okej, jag måste också ta upp ett eget ick jag kom på nu. När de har lite saliv här i mungiporna när man pratar eller någonting, alltså jag förstår inte, hur kommer det dit? Fy fan vad äckligt det är. Vad är det ens? Tuggar han fradga eller? Alltså pratar för mycket? Varför lägger... Och sen så gör han så här. Då känner jag bara, vad har han här i då? Och vad gör han med det? Torkar han av det någonstans? Eller smular han ner? Alltså jag fattar inte. Och så sista nu då. Snopp. Och där tycker jag att vi summerar hela den ick-videon. Med ett perfekt ord. Som är det största icket på dem alla. Tack så mycket. Kan inte ni kommentera era värsta icks? Och om ni har varit med om någonting, alltså kanske en lite längre berättelse om någon kille ni har varit på dejt med eller någonting, och så märkte ni att det här var ett så stort ick. Det behöver inte vara en så här specifik liten grej, utan det kan vara så här, det här hände och det har varit så jävla ickigt. Och hörni, tack för att ni har kollat. Ni kan väl jättegärna ge en supportive like, så att jag ser att ni gillar det. Jag har en liten dipp, så att jag behöver det. Ibland så kommer jag in så här och bara, kan ni ge mig lite extra bekräftelse? Och så får jag ju det för att jag känner att jag behöver det. Och då kommer motivationen igen. Ska inte behöva vara så, men så är det. Puss och kram, vi ses snart igen. Hejdå!